Vad ska vi göra? Rädda Rosasjön! Vad ska vi göra? Rädda Rosasjön! Nej! Nu! Nej! Nu! Nej, nej, nej! Nu! Vad ska vi göra? Rädda Rosasjön! Vad ska vi göra? Rädda Rosasjön! Nej! Nu! Nej! Nu! Nej, nej, nej! Nu! Vad ska vi göra? Rädda Rosasjön! Vad ska vi göra? Rädda Rosasjön! Nej! Nu! Nu! Rädda
Nu! Vad ska vi göra? Rädda Råstasjön! Vad ska vi göra? Rädda Råstasjön! När? Nu! Härligt! Vi Rosa känner Rosa på vår röst. Nu i höst. Vi Rosa känner Rosa på vår röst. Nu i höst! Vi Rosa känner Rosa på vår röst. Nu i höst. Vi Rosa känner Rosa på vår röst. Nu i höst. Nu ska vi se. Vill någon hjälpa till att hålla megafonen lite? Jag sticker i henne. Ja. Vilket fantastiskt tåg. Ja, stod och öppnade och nu är det faktiskt 200 personer som samlas här för Rädda Råstasjön. Stort tack till er alla. Och nu återstår endast att upprepa den sista informationen igen. 72 000. Onsdag kommer det som sagt att nå en ökning här inne i Stadshuset klockan 18:30 natt 7. Samtidigt fullmäktige utom Kristdemokraterna kommer närvara, liksom representanter för nätverket Rädda Råstasjön och Stockholms universitet. Tanken är att vi alla, folket och medborgarna, ska få en chans att komma ut och debattera med politikerna. En chans vi tyvärr inte fick under det så kallade samråd för ett år sedan. Och regeringen kommer öppna för alla intresserade oavsett åsikt. Och slutligen så vill jag åter betona vikten av att vi alla skriver till Solna senast imorgon. Som sagt, mejla lagsnabbelassolna.se och uppge ärendenummer SBN 2011 1425. Och vi har ett flygblad runt omkring här så ni kan ta det för att få informationen där. Och annars kan ni kolla vår webbplats räddaråstasjön.se eller vår Facebook-sida Rädda Råstasjön. Det behöver inte vara ett långt mejl. Det räcker med att lägga 2 minuter på att skriva upp 3 meningar. Typ, hej, Rädda Råstasjön. Bebyggelseplanen måste stoppas. Vänliga hälsningar, ditt namn. Det räcker. Det viktiga är att så många som möjligt skriver in för att visa politikerna att vi inte är nöjda med detta nya förslag. För ett år sedan slog det rekord i antalet remissvar, lyckas vi komma upp i samma antal igen. Det är en väldigt tydlig signal om att kampen för Råstasjön lever. Så uppmanar jag familjer, grannar och vänner att nöjda och gör det redan ikväll. Ta gärna flygblad och dela ut. Och ta gärna affischer och dela ut. Flygblad har vi till exempel, nu ska vi se vad vi har flygblad. Man som har flygblad vinkar. Många flygblad. Där borta har vi flygblad. Affischer har vi där borta. Flygblad har vi... Flygblad? Ja, där borta har vi många flygblad. Ola har flygblad där borta. Så be gärna bort honom om ni vill ha och dela ut. Eller bara ta för er själva. Ja. Jättestort tack till alla som kommer hit och tillbringar en söndag för att rädda en fågelskär. Så länge vi kämpar kommer Råstasjön aldrig att falla. Kampen fortsätter! Rädda Råstasjön!